Vilken maträtt skulle du säga Brynäs är? Ja, den frågan har jag aldrig fått. Det är en väldigt svår fråga. Brynäs är klara för final. Vi har med oss stjärnkocken och Brynäs-supporten Marcus Aujalay. Och Skellefteås Gustav Lindvall gjorde en monsterräddning. Ja, kanske till och med årets räddning. Men det här imponerar inte så mycket på dig, Tellan, eller? Nej, det verkar som att jag har varit inne på och kollat lite grann på YouTube och gamla klipp från Tellans fornstora dagar. Prata om sig själv i tredje person. Ja, mer om det. Mer om det sen här i programmet. Övergångarna i hockey-Sverige blir allt fler, Figge. Ja, det är silletider. Det startar ju otroligt tidigt nu för tiden. Mm. Men det är spännande. Det gäller fan att hänga med. För det händer ju någonting stort varje dag, känns det. Mm. Och vi lyfter upp de mest intressanta här senare i programmet så här långt som har hänt i den världen. Men nu snackar vi såklart SHL-slutspel. Men innan det så ska vi snacka om Brynäs. Klara för final. Gick det lättare än vi trodde mot Karlskoga, eller? Nej, ungefär som tänkt, känner jag. Man hade väl på känn att BIK skulle kunna sprattla till. Man försökte stöka lite. Tycker väl att BIK kanske är en bättre serie än vad man förväntade sig generellt. Skulle väl ha haft lite mer där fula. Du ser att du har fått till sig lite grann med det här BIK liksom, lite fula efter avblåsningar. Var lite mer jobbiga liksom, hela den biten. Det är det som de lever lite grann på. Kunna störa de här stjärnorna i Brynäs, men de lyckas inte riktigt. Tyckte man såg i sista matchen där man gick lite på knäna. Man pallade inte riktigt. Där kanske man faktiskt skulle dra en kanin i röven och börja stöka lite extra ändå och testa den. Men nej, fan, fin säsong av BIK. Mm. Restaurangägaren och stjärnkocken Marcus Aujalay är ju även ledamot i Brynäs och vi hör vad han säger om slutspelet så här långt. Ja, det är skönt att se att någon klär upp sig som mig här i studion, så det känns skönt att se en kavaj här. Ja, vad bra. Vi är till att börja med här så är jag lite orolig. Hur är det med sångrösten? Nej, men det är bra tycker jag. Han hann ju inte vara med så länge så att den är utvilad och klar. Det behövs väl här till i dessa tider, för då står man ju och ylar på andra sätt på läktaren. Liksom. Hur besviken blev du över att du inte fick vara en tiger? Du var ju ett lejon i Masked Singer. Ja, alltså hoppet lever väl. Det är väl inte för sent än kanske att få en Brynäs tiger. Man vet inte. Ja, det är bra. Såklart många som känner igen dig från tv i olika restaurangbranscher och tv-kock, stjärnkock vad du kan kalla det. Men du är även med i Brynäs styrelse. Hur kan det komma sig? Det är väl många som känner till, eller i Brynäs-världen i alla fall, att jag alltid har hållit på Brynäs och har varit uppe och tittat på mycket matcher och så vidare. Och sen när föreningen gick igenom en ganska turbulent period där för 3 år sedan så ploppade väl upp massa namn. Då ploppade mitt namn upp och det var många som hörde av sig och tyckte att jag vore lämplig att sitta med som egenföretagare och som kommer från en annan bransch och förhoppningsvis har någonting att tillföra i en styrelse som Brynäs. Så att, det är en stor ära att till slut få bli invald också. Jättekul. Men du Marcus, hur var känslan då när ni bärgade finalplatsen häromdagen? Ja, jag var ju på plats och kollade i monitor, ERP. Nej, men det var ju såklart otroligt skönt. Jag var, om jag ska vara helt ärlig, kanske inte jätteorolig på det stora hela. Jag tänkte nog att om vi leder med 3-1 i matcher och man kollar hur spelet har sett ut, så tänkte jag att vi kommer nog knipa den där finalplatsen om inget oförutsett händer. Men att det skulle bli sånt drama i den matchen, det trodde jag inte. Så det var väldigt skönt. Alltså. Men man skakar ju när man sitter på läktaren och tittar. Jag tror att det är för vissa värre att vara och titta på än att vara en spelare på isen. Men jag tycker att det är bra att man visar känslor så länge det är positiv energi. Liksom. Och jag tror att det är också, och det vet ju ni som har spelat hockey, alltså, ju mer publiken kan hjälpa sitt lag och föra liv och klappa och peppa, det hjälper. Och det såg man ju verkligen här i förrgår, att det ger ju energi till laget. Så att vi gjorde vårt jobb på läktaren också. Du som gör ett styrelsejobb här, hur viktigt är det för Brynäs att studsa tillbaka till SHL, skulle du säga? Man kan se det här på lite olika sätt, men det är klart att det är viktigt. Det är viktigt att vi tar oss tillbaka till SHL, men sen går det ju inte att säga när. Vi hoppas ju att det blir i år.
Det kan ju faktiskt hända någonting som gör att vi inte gör det i år, och då är det ju viktigt att vi liksom fortsätter ha det som mål och ta oss upp. Men vi vill inte låsa oss i att det måste ske i år. Men det som är intressant ändå är ju när vi har hamnat i en sån situation som vi har gjort i år, så är det så otroligt coolt och häftigt att se hur många som sluter upp. Alltså liksom, hur många medlemmar är det inte, vilken publik vi har, alla partners som fortsätter ställa upp och bara känna att nej, men det här är viktigt, vi måste stötta Brynäs. Det är ju en otrolig vinst bara i sig. Så nu är det ju liksom, ja, det är väl 4 vinster kvar då för att ta sig upp till SHL, men man vågar ju inte prata om det nästan, känner jag personligen. Liksom. Nervöst. Marcus, ett stort hjärta för matlagning och stort hjärta för Brynäs. Vilken maträtt skulle du säga Brynäs är? Ja, den frågan har jag aldrig fått. Det är en väldigt svår fråga om man ska välja ut en maträtt. Men, alltså, och då måste jag nästan börja måla upp en bild av hur den här maträtten ska smaka eller vara för att jag ska komma på vilken det ska vara. Men det jag kan säga är att det kommer vara en maträtt som är väldigt folklig, som är väldigt vällagad, god, och som de flesta i hela Sverige tycker om. Och då får du nog landa i att det är spaghetti köttfärssås. Oj, det gillar vi. Jag tror det skulle komma en pyttipanna eller någon sån här grej. Det är också så här folkligt eller någonting. Det är också, men ja, den köper vi. Ja, men jag tror spaghetti köttfärssås är någonting som alla håller väldigt varmt om hjärtat. Och det är ju precis så det är med Brynäs också. Alla gillar Brynäs. Ja, så kan det vara. Tack så mycket för att du var med och lycka till nu i finalen. Ja, innan vi går vidare så tycker jag att vi ska prata om ett av alla nyförvärv som kommer inför säsongen till nästa år. Vi har ju plockat ut 4 stycken intressanta namn. Och vi börjar ju i Timrå. Där är det ju en ny tränare, officiellt Olli Jokinen. Den gamla storspelaren som spelade senast i Sverige då, 2004 med klassiska SSK. Härtälla, den här killen har ju du lirat med. Vad är det för en människa? Ja, nej, men jag lirade en kort session med honom i, som det då hette, Phoenix Coyotes. De heter numera Arizona. Stor och stark center. Gjorde väldigt mycket poäng. Kapten i Florida Panthers tidigare. Men han tyckte vi var för dåliga, så han ville vidare och spela lite playoffs med Calgary Flames istället. Så att, men vi var ganska kast på den tiden, men skön kille, men det är någonting med finnar och deras engelska. Det är fortfarande. Ja, alltså, ja. Han har spelat i USA i typ 20 år och bott där, men det, han får inte riktigt till den här finishen. På, det måste vara någonting med dialekten. Det är väldigt kantig, det är raka linjer i deras engelska på något sätt. Det finns ju några sägningar om att han kommer att vara otroligt tuff. Att det är lite gamla skolan med träningen. Ja, man hade höga krav på sig själv. Jag vet att gjorde inte han poäng eller mål i matcherna som han spelade, det var extremt besviken. Liksom. Så det här är ju kraven på, det finns ju ganska mycket bra spelare i Timrå. Och så att förhoppningsvis för Timrå-spelarna och för föreningen så kommer det skruvas upp en nivå till på kravbilden. Men om man får skumma lite då, alltså truppen som Timrå sitter på just nu, är det en trupp som är bra av den typen av spel egentligen, grundspel och den typen av spelare? Vad tror du? Nej, men du har ju några där som kanske är på gränsen, ja, som kanske inte lyckades kanske i Nordamerika på samma sätt. Så det får man ju se. Men samtidigt så vill man ju ta steg. Jag menar, åttondelsfinal med den här truppen, det tycker jag är långt från godkänt faktiskt. Utan Timrå ska ju vara kvartsfinal, kanske semifinal med den här truppen, tycker jag. Spännande. Ni där hemma, kommentera gärna här nedan vilket nyförvärv ni tycker är mest intressant hittills till hockey Sverige. Timrå åkte ur i åttondelen här. Två lag som gör upp i semen är Frölunda mot Skellefteå. Frölunda vann med 2-0 i en match senast där vi fick se en monsterräddning av Gustav Gurra Lindvall här. Men, Tellan, det finns ju alltid ett original, eller vad säger du? Ja, jag fick ju skit här för att prata om mig själv i tredje person. Jag vågar faktiskt säga så mycket mer. Men det finns en när jag är ute och svajar ner i hörnet och slår en så kallad indianare rakt upp i mitten och får dyka tillbaka och som Superman-räddning. Så att, men där har vi kort. Ligger fint i luften där. Men det var ju bara via bilder på den tiden. Ja, så att det var det vi hittade. Precis, med en sån här lapp som du får dra. Så att, skillnaden var, jag höll ju pucken, det gjorde ju inte han. Ja, just det. Men det var ju alltså cirka 20 år sedan. Och även det här mot Frölunda. Men när du såg räddningen igår, vad kommenterar just Göras situation där? Nej, men först så tänker man sig, vad fan gör han ute i hörnan? Liksom. Så sen märker man ju liksom någonstans paniken. När han märker att fan är det som händer, jag behöver nog göra någonting här. Och sen får han ju på klubban, liksom, på toppen av klubban. I det här läget ska man inte orka hålla i heller liksom, hela grejen. Men han är,
Snygg grej, och det är någonting som de kan skratta åt i omklädningsrummet efteråt. Nu är det dags igen på fredag, och vem vinner den matchen och vem tror ni går till final i den här semifinalen? Ja, det har varit, jag tycker Skellefteå har varit lite vassare faktiskt, om man ska vara lite ärlig. Jag tycker att målvaktsspelet, nu var ju Lasse kom ju tillbaka och gjorde det fantastiskt bra, men målvaktsspelet var jämnare i Skellefteå. Det känns lite grann som att det kan bli en svart-gul mot en grön-vit final. Ja, jag har följt den här ganska mycket. Jag tyckte mig se egentligen redan i semifinal 2 uppe i Skellefteå att Frönda såg, jag skrev på Twitter att de såg trötta ut. Jag tycker att man kan vara trött eller se trött ut på två olika sätt. Fysiken tycker jag att de är med hela tiden, men det mentala, det här, passarna inte sitter helt perfekt. Avsluten är lite sisådär, powerplay hackar ganska mycket. Jag tycker att man såg att de hade sju matcher i buggarna när de klev in den här serien. Men det tror jag inte spelar någon roll. Fredag kväll, fullsatt Skandinavien. Exakt, exakt. Jag skulle komma matcher. Till dig. Jag skulle komma dit. Ja, men de hade gett mig någon sekund till. Ja, men de har inte tid att sitta hemma och se det här. Här har vi ju det. Fan, jag ska börja räcka upp handen för ordet i den här jävla stilen. Nej, det jag skulle säga var att... det är här publiken kommer in. Den ger ju någonting. Att få kliva ut i ett fullsatt Skandinavium då, i det här fallet, och få den här extra energin, det gör ju att du klickar på ett annat sätt. Jag ser det inte som omöjligt att Frölunda kan vända det här faktiskt. Okej, så Figge tror alltså på Frölunda och Tellan tror på Skellefteå i final. Och en som också tror på Frölunda, det är Angelica Svensson som man kommenterar här nere. Angelica Svensson 37-24, det är konstiga namn nu för tiden där ute i etern, Figge. Ja, är det mellannamn? Artistnamn eller vad? Ja, vi får grotta det i ett annat program, för nu tänker jag att nu tar vi ett nyförvärv till. Och nästa nyförvärv vi ska prata om är också en tränare som går från AIK till HV71, och det är ju Anton Blomqvist. Vad vill HV71 få ut av det här valet på Blomqvist? Alltså, de vill ju få lite eld i arslet på egentligen hela, alltså det startar väl med spelarna, men det är nog någonting man söker uppe på kontoret också. Jag tror att man vill ha struktur och lite plattan i mattan på något sätt. Tycker du det är rätt val av HV för att få den här förändringen då, hela föreningen? Nej, men jag gillar Anton på många sätt. Jag tycker han är lite så här kaxig, han har lite pondus. Alltså, det känns som att killarna liksom vill spela för honom liksom, och hela den biten. Så att, det gäller ju bara för de killarna som kommer in att, också att han får vara med och styra lite grann vilka spelare som kommer in också. Så att det inte bara nubben eller vem det nu är som styr det där liksom bara skickar in en massa spelare lite grann som förra året, så har tränaren ingen aning om vem man ska coacha, utan att han ändå får vara med lite grann och tycka och tänka. Och varför är det en sån intressant värvning till HV71? Så att du plockar ut det här? Ja, men jag tycker att det här någon HV, alltså, så här, det är fortfarande ganska rörigt där, så får man säga. Men det är ingen riktigt som vet vem som har tagit kaptensrollen eller rollen i hela föreningen, och då är Anton utmärkt att starta med. Kan jag känna det här lite, jag kan få lite så här Roger Rönnberg-vibbar. Som när Frölunda stod och stampade lite smått så där, då kom han in i tränarroll och på något sätt smittade hela föreningen. Och nu har det kommit in lite spelare, Ingmar Nilsson från AIK och nu färskaste Olle Alsing från Leksand till HV71. Kan Anton Blomqvist öka attraktionsvärdet för HV71 att få in spelare? Nej, men jag tror det, och jag tror att många ser det här som en jättemöjlighet att komma in och ett nystartande HV71 och vara med och bygga upp HV71 från grunden och göra det till topplag igen. Jag tror att det finns ett värde det också för spelarna. Det var nummer två på den här listan som inte har någon inbördes ordning, måste vi säga. Nummer tre av fyra blir Marcus Lillis Nilsson som går från Färjestad till Björklöven. Spännande, tycker jag. Om vi ska gå in lite grann på den klubben som han var innan han kom, så kändes det lite grann som killarna i laget tyckte att det var lite jobbigt att han inte var med. Ja, men det var någon intervju där med Itzel innan och han nämner ändå liksom så här, vi har vissa killar på läktaren som skulle kunna göra en förändring och såna grejer. Så att där tror jag någonstans det är ett problem för Färjestad. Men det här är ju en perfekt värmning för Björklöven. En offensivt skicklig kille, bra kille i omklädningsrummet har jag hört. Gör mycket bra saker. Det kommer en ny tränare också i Björklöven. Så att Björklöven har verkligen chansen igen att sätta sitt mark här i. Alltså. Men jag kan ju känna att det är lite knepigt ändå att Lille så här väljer hockeyallsvenskan. Han måste ju även vara ganska het på vissa lag i SHL. Jag tycker han håller ju på den nivån fortfarande. Eller tycker ni att det är helt fel ute? Ja, men han kan, alltså, Kenti kanske sålde in någonting riktigt häftigt liksom, och kom upp här och spela upp Björklöven. Alltså, hela de här grejerna ska man inte underskatta heller. Liksom. Han kanske är klar med SHL. Han har väl sett varenda arena nu 25 000 gånger, så vill se någonting annat. Liksom.
Och kan det vara så här? Han vill inte spela i något annat lag i SHL än Färjestad. Den där köper jag inte. Jag tror inte på den. Det där. Ja, den fastnade inte på han dig. Själv hade ju också sagt, han själv sa ju att det hade en liten del i det. Ja. Men att måla upp det som att han inte skulle klara av att spela mot Färjestad, den köper jag faktiskt inte. Mm. Det var som när du drog till andra ligan i Schweiz. Du tackade nej till första ligan. Du vill inte alls spela det. För att slippa spela mot HV, Frölunda, Linköping och Djurgården. Ja, exakt. Och förstagångsträna. Lite det. Det hade en liten del. Liten del. Inte så mycket, men liten del. Och laget då, som Björklund åkte ut mot var ju Djurgården i kvarten. Och som åkte på en dundersmäll senast här på Hovet med 1-6 Mora. Imponerande av Mora. Mora har imponerat. Vi har pratat här lite grann innan vi gick igång den här sändningen också. Att vi är imponerade av Mora allihopa här inne. Jag tycker de har varit det bättre laget över tid. Sen har Djurgården lyckats vinna vissa matcher ändå. Men skridskoskickligare, de leder liksom, de styr liksom spelet på något sätt. Så att mycket kommer ju hänga på att Andrén gör det bra. Och gör massa med viktiga räddningar liksom. För annars så ser det rätt tufft ut tycker jag. Vi åker tillbaka till Mora nu. 3-2 i matcher till Djurgården som Djurgårdssupporter. Ska man vara orolig här? Nej, alltså så här. Mora har varit bra, jag är helt enig. Vad jag dock tycker är att Djurgården inte har kommit upp i nivå. Jag skulle vilja säga om de här lagen verkligen mötas i en match när båda liksom är uppe och vibbar på person bästa, som det står där heter. Nej, men att de båda har fina, bra matcher. Jag tycker inte Djurgården har kommit upp än. Och det tycker jag talar för Djurgården. Sen om man, alltså, det är fortfarande man är i förarsätet med 3-2 i matcher. Jag tror någonstans att Djurgården, de kommer lösa det här på något sätt. Okej, Figge tror att Djurgården går till final mot Brynäs. Tällan? Jag är med. Kära Djurgården, eller ja, du lite jag är orolig. Positivt, negativt. Kan man vara negativt, positivt? Fan, kan man hitta på ett blanda och ge. Ja, det är bra det. Ja. Det blir spännande att följa i alla fall. Och nu är ju alla spända på den fjärde nyförvärvet som har plockats ut här inför nästa säsong. Vem vi ska prata om. En av de hetaste snackisarna här nu senaste veckorna. Det är ju alltså Adam Ollas Mattsson som går från Malmö till Färjestad. Han blir utköpt till och med. Ja, men Adam var ju ganska tidigt ute med att han ville till Schweiz och det gick inte vägen. Sen hamnade han då, han ville helt enkelt bort från Malmö och hitta en ny miljö. Och då fick Färjestad upp, de behöver lite backar, någon som kan spela mycket minuter och vara den typen av spelare som Adam är. Men är det lite en sån här hierarkifråga också i SHL? Färjestad liksom med stor börsen här bak. Börsen, ja. Bara plocka ut spelare de vill ha, kan köpa loss spelare. Nej, men jag tror att Malmö hade nog aldrig släppt Adam om inte Adam själv hade velat gå. Det tror jag inte. Han är så pass viktig i det laget och spelar mycket minuter och har gjort det under flera säsonger. Så att det här är ju någonting som Adam själv vill. Liksom. Och då tänker jag som sportchef att då försöker man göra det bästa situationen. Få in cash i sin egen förening och sen släppa spelaren. Ja, innan vi avslutar veckans program så ingen av oss hade ju Färjestad som SM-guldvinnare. Men däremot så hade ju innan säsongen började ju Figge prata om att Rögle kommer att vinna SM-guld. Ja, här sitter vi. Det har sett lite tungt ut under säsongen. Det tycker jag inte. Men nu, det är väl, Figge. Jag har aldrig varit orolig. Alltså nu börjar jag nästan tro på dig också. Jag hade Frölunda och Växjö där. Det är nästan du som är i förarsätet här. Det är inte över. Ta dem hem det här nu. Det är inte över först över. Jag tänker inte jinxa och sabba någonting. Jag kan nöja mig med att jag tycker att Rögle kommer upp i någorlunda standard på sista. Så jäkla ödmjuk nu när du spelar in. Det här särskilt inte innan, eller hur? Då var det så här, fan jag är bäst och alltihopa. Ja. Nej, men så här, går de rent här då är det svårt att hitta en annan favorit alltså. Det, alltså, men det, vi, hela hockeysverige har varit inne på det här en miljon gånger. De spelar sjukt fin hockey just nu. Alltså. Och sen är det så jävla stäm. Alltså, du vet, skjuter man någon på rumpan så står 3 meter utanför målet och de går in. Och det är så här, det är liksom, du känns det som att det är liksom deras år. Liksom. Nej, jag håller mig försiktig fortfarande. Ja, du är så jäkla. Men det ser helt okej ut framåt. Spelade du någonting från början av säsongen? Eller? Vad låg det? Vet du om var det låg innan? Eller? Ja, jag vet. Det var väl skithögt. Jag vet inte. Ja. Du la in din lägenhet på. Men Tällan står fast vid Växjö. Okej, man kan ju inte byta. Får nej, man det göra, kan man inte göra. Nej, det får man inte göra. Jag tänkte att om du hade bytt så hade jag bytt. Jag står fast med Frölund. Ja, det måste man göra. Ja, det är härligt. Det var dagens avsnitt så nu är det bara att kommentera, gilla, följ Sportstudion på YouTube. Och vi ses ju såklart nästa vecka. Missa inte aktuella odds på svenskaspel.se. Som sagt, vi ses nästa vecka så pratar vi ännu mer hockeyslutspel. Tack och hej!